Och under den låten ska jag också trycka in en fras som Gunnar skrev ner på papper till mig en gång i tiden och gav till mig på Fasching. Så här låter den. Den skrev han ner, vi stod i korridoren på Fasching. Först spelade han några gånger och sen hade han en not. Det är så här. Jag tyckte, om du lär den där frasen, sen fattar du allt. Ja, den kommer komma här någon gång under låten. Okej, Blues Holiday. Så kan det. En och två. Ja.